Idag i Ståuppskolan ska vi prata om Pullback and Reveal. Ett väldigt vanligt sätt att skapa skämt. Men ni kanske inte har hört termen tidigare. Och nu när ni förstår snart tekniken så kommer ni använda den ganska ofta. Häng med! Pullback and reveal skulle kunna översättas på svenska som dra undan skynket eller avslöja eller zooma ut. För det är så att den här tekniken innebär att du lurar in läsaren i en värld och sen drar du undan skynket och visar att så där var det inte alls. Du befann dig inte alls i den världen, du befann dig i den här världen istället. Låt mig ta ett exempel. Setup. Jag är lärare. Det är inte kul att komma till skolan och mötas av folk som röker, svär och utforskar sin sexualitet. Punchline. Så från och med nu undviker jag lärarrummet. Här lurar jag åskådaren. Jag säger att jag är lärare och när jag pratar om folk som utforskar sin sexualitet och röker så kopplar de genast ihop det med elever. Men så visar det sig att jag menar inte alls eleverna utan jag menar ju mina kollegor. Tricket för att det här ska fungera är att jag använder ordlänken folk, hade jag sagt elever eller ungdomar då hade ju inte skämtet fungerat. Men jag säger folk i setupen. Då är det så öppet att det kan innefatta eleverna men det kan också innefatta lärarna. Jag får alltså publiken att tro att det är eleverna jag menar men sen zoomar jag ut och visar hela bilden och då visar sig att jag är i lärarrummet. Nu ska du få göra en övning. Den här övningen består av två stycken steg. Först ett förberedelsestadium som är så här. I den här förberedelseövningen till Pullback and Reveal ska du inte vara rolig. Du ska bara fylla på de här meningarna. Det såg ut som om jag firade min födelsedag, men i själva verket... Det såg ut som om jag tränade i gymnastik, men i själva verket... Det såg ut som om jag krattade löv, men i själva verket... Det såg ut som om jag tröstade min kompis, men i själva verket... När du gjort den här förberedande övningen då väljer du en av de här meningarna som du kom på och sen utifrån den så ska du få en till där du lär dig att skapa en pullback and reveal. Nu vet du att du ska lura åskådaren och du vet hur du ska lura åskådaren. Så nu är det bara att sätta igång. Så här kommer andra övningen. Nu ska du alltså ge publiken världen som den verkar se ut och sen avslöja ha upplevelsen för dem. Där du visar hur det ligger till egentligen. Med andra ord, dags att skriva ett skämt. Säg att du har skrivit ”Det såg ut som om jag tröstar min kompis, men i själva verket höll jag en person som gisslan”. Då kan du börja med setupen, jag tröstar min kompis och sen vid punchlinen, jag håller en person som gisslan. Då kan det kanske vara, min kompis grät, jag höll henne hårt, såja, såja, sa så jag. Allt kommer att bli bra när din familj betalat lösensumman. Nu ska du göra samma sak med dina anteckningar i övningen, det vill säga konstruera en skenbar värld och sen ge publiken hela bilden. Först den skenbara världen och sen den verkliga världen. Som vanligt så ska jag avsluta med ett av mina egna skämt. Jag har ett minne från när jag gick i femman och var elva år. För Då hörde jag killarna i högstadiet och gymnasiet prata om att man skulle ha tjej och hålla på som kaniner. Men jag fick bara ångest. Måste man äta morötter?